Peter tar bilder och han är inte ensam. Vi är många som tar bilder hela tiden. Ja, men alla tar väl foton hela tiden. Ibland kan jag känna att man kanske skulle passa på att leva lite. Det här är en bild till exempel, Anders Pilblad med... The Foo, va? Just det, som ni såg första gången i intervjumässigt här i Nyhetsmorgon. Det här är... Camilla Läckberg och hennes man, pojkvän. Och det här är Filippa Reinfeldt. Och hennes kompisar. Lite andra människor där i en offentlig lokal. Vem är det här? Isabella Löwengrip. Och jag känner mig som en människa med koll. Det här är några exempel från Instagram och Facebook. Så här ser det ut. Det är inga konstiga bilder. Men vad är okej och vad är inte okej? När blir fotografering kränkande och vem äger rätten till dina, mina och våra bilder? Det tänkte vi prata om med Katarina Ekdahl. Välkommen. Tack så mycket. Jurist och före detta vd på Svenska Fotografers Förbund. Där har vi titeln. Ja. Hur många av oss vet vad som gäller? Det här med om och när och vad får jag fotografera? Jag tror inte att det är så många som vet vad som gäller. Så att det kanske vi skulle berätta för dem nu lite grann under ett par minuter. Ja, vad gäller? Ja, vad gäller? Alltså, alla har, eller de flesta har koll på att det finns något som heter upphovsrätt. Att man inte får använda det som någon annan har tagit. När det gäller de egna bilderna som man lägger ut på sociala medier, till exempel Facebook, så är det inte alla som känner till att i samma stund som man upprättar det här kontot så har man också givit en rätt till Facebook att få använda bilderna worldwide, ja, precis som de vill, licensiera ut dem helt enkelt. I vilket sammanhang som helst? I vilket sammanhang som helst. Gäller det Instagram också? Instagram också. Gäller det privata konton också? Absolut. Så det, man ska inte låta sig luras av att man tycker att man är privat till exempel på Instagram? Nej, och problemet är ju att de flesta läser ju inte igenom de här användarvillkoren. För det är amerikansk lagtext, visserligen översatt på svenska, men det är väldigt omfattande. Så vad man gör är att man upprättar sitt konto på sociala medier och så använder man bilderna, lägger upp dem och så kan de lika gärna hamna på något helt annat ställe än vad man har tänkt sig. Vi ska upp till Luleå en kortis för att höra hur bra koll man har där på vad som gäller regelmässigt med bilder. Händer det att du lägger ut bilder på nätet? Det händer oftast då på Facebook, men inte lika ofta som normalt för min ålder skulle jag säga. Alltså jag brukar inte lägga ut bilder utan det är mer på Snapchat, bara skicka till kompisar och sånt. Och då frågar man väl inte. Vågar du ta foton i skolan? I skolan? Ja. Definitivt. Det finns ju inte så mycket att fota. Vet du vem som äger dina bilder på Twitter och Instagram? Nej, man har väl läst om sånt där, men det är ingenting jag har någon koll på direkt. Det är väl jag som äger dem, vad jag vet. Om det är mitt konto, de läggs upp. Och det är alltså inte, konstaterar vi då. Jo, äger, och det står klart och tydligt att man äger sina egna bilder, men man ger en användarrätt i samma stund som man laddar upp det. Ja, ja, ja. Okej, då förstår jag. Och de får användas till vad som helst. Ja, ja, absolut. Mm. Om vi går till själva fototillfället, vad är en kränkande fotografering? Alltså det kom en ny lagstiftning 1 juli 2013. Som heter kränkande lagstiftning, eller snarare kränkande fotografering heter det. Och det här var egentligen ett sätt att fylla en lucka i lagen som man inte kunde komma åt. Och det gällde smygtagna fotografier. Mm. Så tar man bilder i smyg, man tar det utan tillstånd när människor befinner sig i olika privata utrymmen. Det är det den här lagstiftningen är till för, att täppa till den luckan som fanns tidigare. Får jag titta igen på Filippa Reinfeldt-bilden? För jag tycker att den kanske kvalar in i den frågan jag skulle vilja ställa. Det här om att ta en bild ute på en offentlig lokal på ett gäng. Men om det hade varit ett annat gäng som suttit där bakom till vänster till exempel och käkat och den här bilden hade publicerats. Vad hade, och de inte, nej, men det där ville jag inte. Det var ingen som skulle få veta att vi satt där och hade en middag och kanske förhandlade om ett kontrakt. Vad gäller då? Alltså där kan det hända att det är restaurangen själva som har upprättat ett ensidigt fotograferingsförbud. Men det här är inte kränkande fotografering, utan kränkande fotografering enligt brottsbalkens paragraf handlar bara om sådana privata utrymmen. Alltså omklädningsrum, det kan vara i och för sig på det kommunala badhuset, i människors privata bostäder, på toaletter, alltså där du inte ska räkna med att du blir betraktad genom en kameralins, så ännu mindre att någon tar bilder på dig när du sitter där. Liksom. En diskussion som har gått varm senaste tiden är också den här med föräldrar som tar bilder på barn när de till exempel går i Lucia-tåg och så vidare. Vad är det som gäller där? Alltså samma sak där. Alltså,
kommunerna, om vi pratar om kommunal förskola, de kan upprätta ensidiga fotograferingsförbud på plats. Mm. Och då gäller det bara på det område där man råder över, bestämmer över. Och det kan man göra som privat fastighetsägare också, på sin tomt till exempel. Men det är klart, så fort någon ställer sig utanför den marken, man ställer sig utanför staketet på den förskolan och fotograferar in, så gäller ju inte förbudet längre. Och då så kan det man är tillåtet? Det är tillåtet, för där har det betydelse var fotografen fysiskt är placerad någonstans. Men går du innanför staketet som fotograf, börjar fotografera på ett ställe där det råder ett fotograferingsförbud, då är det inte okej längre. Jag har en fråga till, jag måste få med den. Väldigt kort svar, för tiden håller på att rinna ut. Du och Tilde sitter här och pratar och käkar middag. Du fotar mig, det är hit jag vill, eller Tilde. Jag är här bakom och jag skulle inte vara här, för jag skulle egentligen vara jultomte uppe i Lappland. Jag kommer med på den bilden, du publicerar den. Ja. Hur ska jag liksom, men där vill ju inte jag vara med. Alltså, man behöver samtycke ibland för människor som finns på bild. Om du finns där i bakgrunden så kan det behövas ett tillstånd ifrån dig om det här sen skulle visa sig vara kränkande för dig på något sätt och det digitalt publiceras. Då är det en personuppgift. Så jag kan säga ifrån i det här läget, om du har tagit den här bilden, att jag vill inte vara med. Skulle nu är jag nöjd, förlåt. Tack så mycket. Tack för att du kom. Tack. Vi ska upp